Vår glädje för mat har alltid grundat sig i vår passion för lokala råvaror och goda smaker. När du njuter av våra prisbelönta marmelader ska den äkta smaken av frukt och bär stå i fokus. Solmogna jordgubbar eller finskurna bitar av päron får dig att uppleva sann smakglädje. Det småskaliga mathantverket är en kultur och en tradition som vi vill föra vidare. För oss är det viktigt med en mänsklig hand genom alla steg i tillverkningen. Från råvara till färdig produkt. Ett genuint hantverk med mycket kärlek. God mat är något man pratar om, oavsett om den avnjuts på Nobelbankettens efterfest eller hemma i trädgården. Därför vill vi göra mat som skapar samtal. Under våra resor i världen har vi upptäckt hur maten skapar förståelse för människors identitet och kultur. Nyfikenheten på att testa nya smaker och inspireras av andra matkulturer för oss närmare varandra. Mat ska skapa upplevelser. Upplevelser som man delar med andra och som leder till äkta smakglädje.